Välkomna ska ni vara på den här scenen nu. Så ska det handla om folkbildning. Och vi ska snart ha ett spännande samtal med en otrolig panel. Men först så ska två saker hända. Jag ska försöka ge en liten recap av var folkbildningen befinner sig. Och sen så ska ni få träffa Folkbildningsrådets nya generalsekreterare som kommer kommentera läget för den organiserade folkbildningen 2024. Jag heter Tor Rutgersson och jag tänker så här att folkbildningen i vår liksom kollektiva föreställning har haft många olika identiteter. Från sprängkraften i att som kugghjul i folkrörelserna förändra och demokratisera det svenska samhället till att likt kanelbullen, jantelagen och vår egen bild av vår jämställdhet och jämlikhet bli symboler för den svenska självbilden. Hur vi ser på samhället som vi har byggt eller ärvt. Och länge så ansågs folkbildningen kanske ofarlig, kanske lite osexig, va? Det var knypplingscirklar, boksamtal, replokaler, sabbatsår, internatromanser kanske, kokkaffe, sådana saker. Och under de åren så, ja, folkbildningen kanske ansågs lite tråkig, men den var ändå fredad mark. Alltså en självklarhet i den svenska demokratin. Och det fanns en frihet då att verka i skymundan och på något sätt agera ryggrad för svensk föreningsliv, civilsamhället, kulturlivet, musikundret som vi ofta pratar om, va? Och kanske också motståndet, ifrågasättandet som kulturen bjuder när den får vara fri. Men det är klart att det alltid har funnits de som har varit skeptiska till den organiserade statsbidragsfinansierade folkbildningen. Med studieförbund och folkhögskolor tätt knutna till politiska partier, till arbetarrörelsen, nykterhetsrörelsen, Svenska kyrkan, frikyrkorna och andra ideologiskt drivna krafter. Och dessutom, ska staten verkligen finansiera människors fritidsintressen? Det är ju en gammal fråga som från vissa håll ställs om och om igen. Men ändå blev det aldrig någon större diskussion. Tills för några år sedan, då studieförbunden upptäckte bedrägerier i föreningssamarbeten i Järvaområdet i Stockholm. Det handlade bland annat om verksamhet som aldrig skett i verkligheten. Och det blev en diskussion om huruvida systemet var alldeles för godtyckligt och att folkbildningen då var naiv. Kanske mjölkades den här statliga godheten till mörka och onda syften. Mitt framför ögonen på oss. När Sverige fick en ny regering för 2 år sedan så byggde det på en överenskommelse som särskilt märker ut folkbildningen som ett område för översyn, omtag och effektivisering. Så plötsligt befinner sig folkbildningen nu då i hetluften på ett obekant sätt. En statlig utredning om hela modellen för folkbildningen som tillsattes av den förra regeringen fick ett tilläggsdirektiv av den nuvarande. Och nu har den här utredningen presenterat sina förslag och det handlar om hur folkbildningen ska styras och kontrolleras i framtiden. Mitt i allt det här så finns då Folkbildningsrådet, folkbildningens egna ideella förening som har i uppdrag att i myndighetsställe fördela statsbidrag till studieförbund och folkhögskolor. Om det här låter krångligt så ska vi reda lite i det nu i det här passet. Men vi ska börja med då, som jag sa, att Folkbildningsrådet har fått en ny generalsekreterare som tidigare har varit direktör för Statens medieråd och chef i regeringskansliet, bland annat för folkbildningspolitik och civilsamhällsfrågor. Och hon har också forskat i folkrätt med inriktning just på civilsamhället. Hon heter Anna-Karin Lindblom och vi välkomnar henne på, med en liten applåd kanske, ja. Ja,
Anna-Karin, vi har inte på långa vägar så mycket tid som vi skulle behöva, men mitt i all den här turbulensen som jag försökte beskriva så har Folkbildningsrådet också bedrivit ett eget och stort förändringsarbete. Det handlar bland annat om ett nytt statsbidragssystem för studieförbunden. Så vad kan du som relativt ny generalsekreterare berätta om det här och vilken bild har du av nuläget? Nu ska vi se om det... Ja, nu hörs det, va? Jag vill börja med att betona det du sa nu, att det är ett nytt eget system för statsbidraget, alltså ett nytt villkorssystem för statsbidraget till studieförbunden som Folkbildningsrådet har tagit fram. Och det är viktigt att komma ihåg det, att det här är villkor som Folkbildningsrådet har utformat självt och i samråd, dialog med studieförbunden. Och det är ett system som istället för att väldigt tydligt betona numerärer och omfattning, istället lägga in kvalitet som ett moment på ett tydligare sätt. Och det har nu för första gången tillämpats, det här systemet, med beslut om bidragsandelar helt nyligen. Och nu pågår också ett arbete med att ta fram ett nytt liknande system, eller hur likt det blir vet vi inte riktigt, men kvalitetsaspekterna kommer in också i bidragssystemet för folkhögskolorna. Men där är vi inte klara, utan det är ett arbete som pågår. Men om vi backar ut lite och tittar på folkbildningen mer generellt och folkbildningspolitiken mer generellt, så skulle jag nog säga att det är ett ganska trängt läge just nu. Det är framför allt ett trängt ekonomiskt läge. Det är ett trängt politiskt läge och precis som du var inne på så är vi i en tid när många avgöranden ska komma på plats och därför är det en osäker framtid. Så att det är många som sliter med sin ekonomi och vi har en ganska politiserad debatt skulle jag vilja säga om folkbildningen, och säkert jämfört med tidigare då som du redan har varit inne på. Det är ett nytt läge där saker och ting ifrågasätts i medierna på ett helt annat sätt än vad som har varit fallet förut. Samtidigt pågår också liksom en uppskruvning av kontrollaspekterna. Det är inte bara inom folkbildning, det är också många andra bidragssystem och så där det sker. Men det sker också inom folkbildningen. Och nu ligger Folkbildningsutredningen på regeringens bord och den är ute på remiss och ska besvaras senast 9 december. Så det är väldigt viktigt att alla som har någonting med det att göra verkligen tar sig tid att formulera remissvar och ta ställning till hur folkbildningens framtid ska se ut, för det är faktiskt det handlar om. Tack så mycket. Det var väl ett perfekt inledande resonemang, tycker jag. Tack för det. Och du ska ju såklart stanna kvar här på scenen nu, men vi ska också välkomna resten av vår fantastiska panel. Så medan jag läser upp så vandrar ni upp och jag säger välkommen till Sverker Sörlin, som bland annat är idéhistoriker, författare och förbundsordförande i studieförbundet Folkuniversitetet. Välkommen. Och sen kommer Ulrika Schenström som är VD för tankesmedjan Fores och som bland mycket annat har varit statssekreterare hos statsminister Fredrik Reinfeldt, konsult inom kommunikationsrådgivning och en av landets främsta politiska kommentatorer. Välkommen upp. Och sen har vi Ida Ustensson som är generalsekreterare för Child X Foundation och grundare av stiftelsen Make Equal, initiativtagare till Fatta-rörelsen, bland annat också böcker har jag hört att du skriver och så vidare. Välkommen Ida. Och jag tänker att vi ska lära känna vår panel genom att ta reda på lite mer om deras relation till folkbildningen. Så det jag vill veta då i ett utlägg på någon minut eller så ungefär är vad folkbildningen innebär eller betyder för er. Och då kan det vara på ett övergripande plan, det kan vara på ett personligt plan, det kan vara ett folkbildningsminne, det kan vara någonting som folkbildningen har betytt i era liv. Och jag tänker att vi börjar med dig, Sverker. Jag är folkbildare. Det är väl liksom den primära ingången jag har. Jag känner mig ofta som en folkbildare, och speciellt när man kanske som i dessa bokmässetider kommer ut med en ny bok och sen ska åka runt och träffa människor och prata om det som ofta organiseras av studieförbund.
och gör det möjligt också för författarna att komma ut. Sen har jag jobbat aktivt i Folkuniversitetet, ett av studieförbunden, sedan 80-talet i stort sett utan avbrott, och numera är jag förbundsordförande i den organisationen. Och när jag ibland inbjuds att skriva lite självbiografiskt så där, då brukar jag ibland säga att jag kommer från ABF-land, en speciell provins i inre Västerbotten, ja, den har jag hittat på själv. Men alltså där det har varit en väldigt, väldigt styrka hos studieförbunden i allmänhet och just kanske ABF i synnerhet, som är en alldeles speciell, nästan som en livsåskådning. Fantastiskt. Tack Sverker, då hoppar vi till dig Ulrika. Ja. Jag håller ju på väldigt mycket på Fores att bestrida det här med nedmonteringen av den liberala demokratin. Och jag har gett ut många rapporter på temat konsekvensanalyser om statsbidragens neddragningar för finansiering. Ett tystare Sverige som jag kallar det. Så för mig är ju det helt förskräckligt. Jag går rakt på sak på en gång. Att dra ner pengarna på folkbildningen är ju en del av att dra ner på civilsamhället. Mm. Och det är ju så det fungerar när man vill dra ner på demokratiska länder. Vi är allt färre vid Göteborg nu. VDM har ju satt siffror på att det finns väldigt få demokratier i dagens läge. Det finns fler autokratier. Och folkbildningen är otroligt viktig när det kommer till vår liberala demokrati så som vi känner den sedan andra världskriget. Själv använde jag mig av Vuxenskolan jättemycket eftersom de startade Fores, en av dem som faktiskt startade Fores. Så många av de böcker vi ger ut som handlar om demokrati, folkbildning och så har de ju gett ut genom Vuxenskolan också och har studiecirklar. Så att vi jobbar väldigt mycket och jag är faktiskt helt förskräckt över de här neddragningarna. Inte bara när det gäller folkbildningen utan också biståndet och allt annat som händer just nu. Och det här med allmänna arvsfonden som man inte ska få äska pengar från civilsamhället framöver utan man ska lägga in i budgeten. Det är att strypa hela civilsamhället och det är där det alltid börjar. Det är nämligen tysta civilsamhället och den fria medierna. Tack så mycket. Det var väl en liten försmak på vad som komma skall här i samtalet. Men frågan kommer nu till dig, Ida. Mm. Ja, både ABF-land och det är för jävligt. Jag hänger på den. Men också tänker jag att det är liksom folkets universitet. Det ska vara till och det är till för alla. Det är min bildning. Det är där jag har lärt mig kritiskt granska. Det är där jag har organiserat mig som ung person med mycket kraft och driv. Jag tror jag blev upplockad av alla på olika. Jag är verkligen en otrogen folkbildare. Jag är med alla. Både organiserar mig med alla, men jag har också haft arm att få vara inne och utbilda nästan samtliga studieförbund i hur man kan jobba för att nå nya målgrupper. För när man kommer in och ser någonting så ser man ju också vilken enorm potential det har att bli ännu bättre. Men att ge människor möjlighet att växa, lära och utvecklas oavsett bakgrund. Grunden för vårt civilsamhälle, för kulturen och som Erika var inne på också vår demokrati. Mm. Tack så mycket. Jag känner att vi känner varandra lite bättre, i alla fall våra tankar, vår relation till folkbildningen. Och nu så ska vi då diskutera utifrån ett par olika rubriker eller teman. Och då fungerar det så här att jag ställer en inledande öppen fråga och sen i ordet fritt hos panelen. Blir det tyst så hoppar jag in såklart, fördelar ordet på olika sätt. Låter det bra? Mm. Yes. Det första temat handlar då om armlängds avstånd. Ibland tittar jag på er också, det känns liksom lite... Men ni är med. Ja, ni är med. Det finns de som tycker att folkbildningen ska styras mer, tydligare knytas till olika politiska mål. Och samtidigt finns det många som menar att det skulle vara katastrofalt. Så är det viktigt att folkbildningen är fri och frivillig, som vi ofta säger. Att det finns armlängds avstånd till politiken, så som man
liksom se som en självklarhet i kulturen? Och vad menar vi egentligen med armlängds avstånd? Vad betyder det? Varför är det viktigt? Ordet är fritt, men Ulrika vill börja. Nej, men det måste ju vara helt fritt från politisk styrning. Precis som våra universitet och annat. Alltså det är livsfarligt ifall politiken ska vara in och peta här. Jag kan ju bara säga det att alla partier utom ett är ju för folkbildning. Alliansregeringarna, de två, gav ju ytterligare pengar till folkbildningen. Så ni kan ju gissa vilket parti som inte gillar folkbildning. Det behöver ni ju inte ens fundera över, kanske så mycket. Så det är ju därför vi ser detta, för att det finns ett parti som sitter och styr på statsrådsberedningen och petar överallt. Jag behöver inte säga vad det heter, partiet. Ni har ju redan räknat ut vilket det är. Ja, men också vilka som också har gått med på det, tänker jag. Absolut, i det. Men en del vill ju bara ha makt, vet du, och åka fina bilar och flygplan. Ja, men jag tänker att grunden med folkbildningen är ju inte bara att ge kunskap, utan det är att främja kritiskt tänkande, självständighet, medborgarengagemang. Och ska vi då liksom ta bort armlängds avstånd, så missar vi allt det där och kväver all den fria tankeutvecklingen och diskussion som det är till för folkbildningen att uppmuntra. Så att det är för mig en självklarhet. När jag fick frågor tänkte jag så här, ja, men det är ju ja och nej frågor det här. Men jag förstår kanske att det finns andra tankar, men jag tycker det är farliga tankar. Väldigt farliga tankar. Anna-Karin, du verkar vara på hugget. Ja, men jag måste ju instämma naturligtvis. Nu tycker vi ju likadant här kanske i den här frågan, men att armlängds avstånd är helt centralt. Och det har att göra med folkbildning som en del av civilsamhället, eller stora delar av folkbildningen i alla fall. Och just möjligheten till fri debatt och den betydelse som folkbildningen har haft för demokratins framväxt och som den kan ha i demokratin idag. Det är ju liksom den principiella ståndpunkten. Sen finns det ju en mer pragmatisk som består i att dels det här som Ida var inne på, att om man tar bort det, då missar man liksom själva det som folkbildning, som är folkbildningens särart. Vad är det då för poäng, så att säga? Men sen tror jag också att man riskerar att missa mycket av engagemanget, drivkraften, flexibiliteten, möjligheten att ställa om. Ja, det här som är speciellt och som man inte hittar i myndighetsvärlden på samma sätt. Och då biter man liksom sig själv i svansen även av mer pragmatiska skäl. Säker? Nej, men alltså, jag vill först säga att jag delar nog i stora drag det du säger, Ulrika, om vissa orsakssammanhang här. Jag skulle ändå vilja komma tillbaks till din inledning där du pratade om kaffet och bullarna och knypplingen och allt det där. Och jag tycker kanske att det missar lite grann en viktig sak här i folkbildningen, nämligen att det faktiskt också har varit, för att citera en känd svensk författare, vägen ut. Väldigt många under 1900-talet hade egentligen inte så mycket möjligheter annat än via folkhögskolan. Det gällde både män och kvinnor. Och sen har med stigande utbildningsnivå i vårt samhälle så har rollen hos folkbildningen inte blivit lika central för just detta. Men jag tror att det är väldigt viktigt ändå att hålla fast vid att det finns en utbildnings- eller en kunskapskomponent i bildningsbegreppet. Det går liksom inte att förstå folkbildning utan att tänka på kunskap som ett viktigt inslag i den. Och jag kan ju se faktiskt ett litet ljus då i den här utredningen som vi nyss har fått, att den faktiskt öppnar för lite öppnare relationer, kan man säga, mellan de delarna. Det har varit lite jesuitiska föreställningar om att det måste vara väldigt skarpa gränser. Så att när jag bejakar det fria och det frivilliga så betyder det inte att jag förnekar kunskap och liksom tänker med bildningen som en sorts separat domän, utan snarare att bildning och kunskap ska befrukta varandra på alla möjliga områden. Hela vägen från förskolan till högskolan, skulle jag vilja säga. Och där är ju då folkbildningen med väldigt mycket. Så att, och sen tror jag att om jag skulle lägga till en sak till din historieinledning där, så skulle det vara att den här sammanhållningen, för det har ju du, Rick, alldeles rätt i, att det har varit en bredd uppställning kring folkbildningen under stora delar av 1900-talet, så har den lösts upp lite grann efter millennieskiftet kanske. Och hela förra årtiondet var fullt, proppfullt av en otrolig kanonad mot folkbildningen. Och den hade i och för sig vissa bestämda politiska förtecken, det ska vi nog notera. Men
den har tyvärr ätit sig in i vissa andra kretsar som också börjat tvivla i ett skede när hela vår samhällsutveckling går i en riktning där folkbildningen behövs mer än någonsin. Så därför är vi verkligen på, liksom, det rutschar för mycket ut för nu, vi måste försöka vända det. Jag tänker att vi komplicerar detta ytterligare, för vi är överens om armlängds avstånd här på scenen i alla fall. Men relaterat till det så kommer vi då till hur folkbildningen styrs eller hur den ska styras och kontrolleras. Nu kommer en ganska lång liten inledning här, jag ber om ursäkt, men jag tror att den är nödvändig. Och så får du rätta sen, Sverker, om det finns saker att tillägga i den. Men staten har ju gett ekonomiskt bidrag till folkbildningen då i någon form i 150 år ungefär. Och längs vägen så har det här stödet och folkbildningens organisering, uppdraget, utvärderats. Det har utvecklats flertalet gånger. Och en av många förändringar som har gjorts, det var ju när Folkbildningsrådet kom till i början av 90-talet. Och då genomfördes en reform som resulterade i den här nuvarande självförvaltningsmodellen. Det är det att staten anger syften med stödet till folkbildningen, men folkbildningsaktörer sätter egna mål för sin verksamhet. Så Folkbildningsrådet är en ideell förening med vissa myndighetsuppdrag som vi nämnde i början, givna då av riksdag och regering. För 2 år sedan så beslutades det att en särskild utredare skulle se över bland annat den här förvaltningsmodellen då i en statlig utredning. Och den särskilda utredaren, det var Christer Nylander, tidigare ordförande i kulturutskottet och tidigare riksdagsledamot för Liberalerna. Och under tiden som utredningen arbetade så skedde då ett riksdagsval och Sverige fick en ny regering. Och Christer Nylander fick ett tilläggsdirektiv till sin utredning att bland annat överväga om styrningen och fördelningen av statsbidrag helt eller delvis ska hanteras av en eller flera befintliga myndigheter istället för Folkbildningsrådet. Och att redovisa då sådana alternativ. Så den här utredningen, den är inlämnad nu. Christer Nylander kommer fram till att det vore klokt att bevara självförvaltningsmodellen. Men samtidigt så redovisas också en variant då, där Folkbildningsrådets myndighetsutövande flyttas till MUCF bland andra åtgärder. Som sagt, lång inledningsprata, förlåt. Men spelar det här någon roll? Spelar det någon roll hur folkbildningen styrs, vem som fördelar statsbidraget, om det sker i en självförvaltningsmodell eller på annat sätt som innan Folkbildningsrådet kom till? För att folkbildningen var inte värdelös då, tror jag inte att någon här tycker. Så jag tänker att Anna-Karin, du kan väl börja. Nu. Jag skulle vilja nörda in lite på det här med styrning faktiskt. Det är kanske torrt, men det är också viktigt, för att när man ser de här två alternativen bredvid varann, nuvarande modell, myndighetsmodell, kan man ju tänka att jag spelar någon större roll. MUCF fördelar ju ganska många bidrag redan idag. Och då vill jag gå tillbaka först till det som Tor började med att säga, att Folkbildningsrådet är en ideell förening faktiskt, bildad av sina medlemmar. Och regeringen har inget att göra med hur Folkbildningsrådet, så att säga, vilka som utses där. Det finns också en styrelse, utses av medlemmarna. Det är också så att styrelsen som fattar beslut om bidragen är inte alltså de representerar inte medlemmarna direkt, så att det finns en självständighet även där. Jämför man med en myndighet, om vi nu skulle tänka oss det alternativet, då har vi en myndighet har en instruktion direkt från regeringen, en myndighet har regleringsbrev direkt från regeringen, budgeten, regeringen utser GD och ibland också styrelse. Så det är en styrning som är mycket, mycket mer direkt, och det måste man liksom komma ihåg när man jämför de här alternativen med varandra. Och det kan ju vara så ibland att vissa myndigheter får ganska stor frihet och sådär, men det vet man ju ingenting om, så att säga, mellan valen. Och det kan också vara så, inte så sällan, att förutsättningarna ändras då från regering till regering och att man får många olika särskilda uppdrag och sådär. Alltså det blir en mycket mer begränsad frihet, det blir en begränsad stabilitet och mindre långsiktighet. Men framförallt så är det ju
självständigheten som jag vill betona som det blir skillnad på. Man, som GD till exempel, så är man medveten om att man är utsedd av regeringen och myndigheterna ska genomföra regeringens politik. Det är liksom uppdraget. Så det spelar roll. Ulrika? Nej, men det spelar ju roll. Alltså, jag är ju emot det här med att lägga saker på en myndighet som har en massa mål och effektivitetsmål. Alltså, det kommer ju bara bli jädrigt knepigt och trögt, tycker jag. Och det ska skötas med armlängds avstånd av de som är för folkbildning. Inte en myndighet, tror jag. Mm. Och de som också kan se att den är anpassad för de behov som det faktiskt är. Jag tänker att det är byggd också ur ett folkrörelseperspektiv. Ge större kontroll och inflytande över de egna prioriteterna. Jag tror alltid att det blir bäst när det är närmast. Så jag tycker också att de prioriteringar man har gjort och de egna granskningarna man har gjort och de nya att gå från att tänka liksom mängd och timjakt till kvalitet. Alltså man gör ju en stor förflyttning själva. Liksom. Tycker jag är jätteviktigt. Men också hur den styrs armlängdsavstånd och hur det påverkar vill jag bara ändå lyfta upp liksom en liten grej som jag som Sverker var inne lite på med de här förändringarna som har varit och den hårdnade tonen mot folkbildningen och vissa delar inom folkbildningen och liksom granskningar som har kommit fram. Att även om den idag inte styrs politiskt så tror jag att allmänheten ganska mycket kan se det så och även personer som verkar inom folkbildningen när man hör att en utbildningsminister går ut och säger att man stryper ett bidrag på grund av kvinnofientliga, homofobiska och antisemitiska delar i en verksamhet. När det inte var en del av beslutet, men det går en utbildningsminister ut och säger. Och sen är beslutet att man inte har nog mycket kapacitet. Och kapaciteten beror ju på att man också har fått då regionala bidrag indragna som i sin tur påverkas av granskningar och så vidare. Så att på ett sätt så påverkas det ju också idag av politiken. Och det måste vi också prata om, på vilket sätt gör det det? Gör det det? Och i sådana fall på vilket sätt? Och hur kan vi verkligen vara många som sätter upp handen mot det? Väl sagt. Har du något, Sverker? Ja, du har många frågor förstår jag, så jag kanske inte ska säga så mycket. Jag ska bara berätta som en illustration till vår diskussion här. Igår var jag med i en panel på, jag sitter i Umeå universitets styrelse. Den panelen leddes av Anna Ekström, inte helt okänd i dessa sammanhang heller. Och där var diskussionen akademisk frihet och väldigt mycket av diskussionen gick i riktning mot att universiteten borde upphöra att vara förvaltningsmyndigheter. Det finns en sån rörelse nu, en sån diskussion. Och här är det då frågan om vi tycker att det är en bra idé att vi ska underkasta oss statlig styrning. Jag tycker det är ingen bra idé helt enkelt. Utan att det är faktiskt mycket bättre med självförvaltning. Det är kolossalt viktigt det som Ulrika sa för en stund sedan, nämligen att röster får inte tystna. Och det är så otroligt mycket annat i det här landet som är lagt under myndighet. Varför ska det här läggas under myndighet? Ja, vi vet på de som vill göra detta. De har ett svar på den frågan varför. Men det är ett mycket bättre svar som vi har, tror jag, på frågan varför inte. Nämligen, man borde inte ha den fria debatten, den fria framförandet av det civila samhällets åsikter behöver ett antal arenor. Och det här är en redan alldeles för liten arena, men i alla fall den som finns. Och den måste vi faktiskt slå vakt om, tycker jag. Men nu ska jag göra någonting som tar mig emot. Jag ska försöka korta ner min mellanprata lite för att koppla in i det som ni är inne på nu och det som Ida tog upp. Men kortfattat så har liksom utvärderingar visat här de senaste åren att folkbildningen spelar en stor roll i glesbygder och landsbygder och även i så kallat marginaliserade områden, men också att mångfalden, exempelvis i estetisk verksamhet som är så stor i folkbildningen, är sämre än i annan folkbildningsverksamhet och i liksom populationen i stort. Och de senaste åren så har ju två studieförbund antingen fått stänga igen då eller blivit utan sin statsbidragsandel som du var inne på här, Ida. Och en av de studieförbunden då, Ida Rust, hade verksamhet mycket med människor som troligen var födda utanför Europa eller med föräldrar födda utanför Europa. Och det spelar in i det här mångfaldsmålet som finns. Så med det som bakgrund så vill jag ställa två frågor. Vem behöver folkbildningen mest idag? Och vem liksom äger eller bestämmer egentligen över folkbildningen? Ulrika? Det pratas väldigt mycket om att det finns någon skillnad mellan stad och land. Jag kallar det för periferi och centrum.
Man kan bo i centrala Göteborg och känna sig som man är i periferin, och man kan bo i Årgäng, där jag för övrigt har ett hus, och känna att man är mitt i centrum. Jag tror att det är jätteviktigt att de som känner sig som de har missat någonting i medborgarkontraktet, alltså tilltron till politiken idag, medborgarkontraktet, vård och omsorg, som känner att de inte riktigt förstår vad det är som håller på att hända i det här landet, de behöver folkbildningen, och folkbildningen behöver ta den rollen, tror jag. Även i en tid då vi också är i ett krig. Vi har ett krig i Europa, vi är i turbulenta tider. Vinner Trump i november, drar han in pengarna till Ukraina, och ja, det är öppet spjäll. Folkbildningen behövs inte bara som institution, utan också ett ställe att träffas på. Precis som våra bibliotek, om ni tittar på hur det har varit i Ukraina nu. Jag tror det är viktigt att fundera på premisserna för vår diskussion. Och de premisser jag skulle vilja se, det är just de här prekära lägena som Ulrika är inne på. Och att vi har en urholkning av demokratin på många ställen, och den finns tendenser till det även i vårt eget samhälle. Dessutom är det så att det är stora grupper i samhället som inte tillhör de högutbildade och de som har väldigt mycket livschanser och resurser att gå till. Den gruppen är ganska stor, och när man ska investera, ett favoritord för alla grupper tror jag, så vill man förstås, tycker jag, tänka på det. Hur investerar man i dagens läge? En sak jag skulle vilja investera i är järnvägen. Den är som ett gapande hål som ropar efter investeringar. Men vi har så att säga en andlig och kulturell och social infrastruktur som fattas, som är som ett gapande hål den också. Yes. Och det är förståndigt av ett samhälle att tänka på hur man kan kollektivt ta hand om detta och skapa mer livschanser för fler. Och då, medan premissen som jag tycker regeringen alldeles för mycket har satt upp är att det är redan litet, det bör vara ännu mer begränsat, och så bör det dessutom vara ytterligare effektivare, och det gör för övrigt ingenting om alltihop försvinner. Alltså den typ av premiss som jag helt enkelt tror är osund, den skadar vårt samhälle kort och gott, och därför skulle jag vilja vidga plattformen. Det här är kolossalt billig och kostnadseffektiv verksamhet, vilket tidigare utvärderingar, flera stycken som du var inne på, har visat. Ja, det finns ju liksom, om man kollar på de som står utanför de traditionella utbildningsvägarna. Det kan vara nyanlända, det kan vara unga i marginaliserade stadsdel, det kan vara äldre på landsbygd och så vidare, samtidigt som den ska vara till för alla, vara resurs för alla. Men det finns också en paradox här, att ju mer krav, ju mer formalia som vi behöver ha inom folkbildningen för att det inte ska, för att man ser det som att det kan vara något fuffen som utnyttjas och så vidare, bilden på det, gör ju också att det begränsar vilka som kan ta del av folkbildningen. Jag har ju liksom ändå alltid varit elevrådsordförande, tyckt om, så här, men ändå varit inom skateboardkulturen. Innan vi hade skateboardförbund så fick jag få med alla skateboardföreningar där vi unga, och vi skulle göra cirklar inom SV, och vi skulle bygga ramper och lära oss, och då gjorde vi cirklar. Och det var så jävla tufft med, bara som det var då. Nu är det än mer krav, än mer saker som ska fyllas i. Jag träffade bara den här veckan, två stycken exempel på. Först en kvinna som har flytt från Ukraina, ensamstående, heltidsarbetande, har inte tid att lära sig språket. Vi pratade genom en språkapp. Och hon berättade hur AI hade liksom revolutionerat hennes liv. Och då fick jag den här tanken om, ja, men förut fick jag prata om lära äldre, fortfarande prata om det, men äldre, digitalisering och data och så vidare. Nyanlända, AI, hur jobbar folkbildningen för att? Så träffade jag min kioskägare som behövde svara på något myndighetsbrev. Han ville ha hjälp med mail. Då visade han ChatGPT hur han kunde prompta den. Han bara, det här är mitt liv. Alltså, någonstans så finns det massa saker som jag upplever att, så, som skulle vara så bra, där folkbildningen skulle sätta en sån, vara en sån viktig bricka i det. Men formalia och det som är kraven runt det, det blir en paradox. Det kan också göra att vissa grupper utesluts. Många av de unga rörelserna jag kommer ifrån, Lina Brustad forskade på Fatta, som jag var med och startade, som drev igenom, var med och drev igenom samtyckeslagen med hundratusentals engagerade personer runt om. Och vi, liksom, vi kunde inte göra hela vägen, vi kunde inte anknyta oss, och liksom, vi kunde göra några små cirklar och utbildningar av nämndemän och så vidare tillsammans med olika studieförbund. Men det var liksom en för ung, och för, liksom, vi pallade inte all den formalian som var, vilket var en förlust för båda.
Samtidigt så är ju egentligen den styrning som sker nu via förordning och riktlinjer till Folkbildningsrådet inte jättedetaljerad. Den är ganska övergripande ändå. Och sen så har Folkbildningsrådet villkor som är mer detaljerade, så att säga. Så att liksom, det finns en frihet kvar, vill jag nog ändå påstå, som är värd att bevara. Och Folkbildningsrådet, vi som är ganska liten organisation ändå, men vi har också en roll i att försöka. Alltså vi måste naturligtvis se till att statsbidraget används korrekt, men vi måste också försöka vara hjälpsamma och vägledande i det arbetet, så att vi gör det möjligt för även mindre aktörer eller organisationer att söka bidrag och så vidare. Vi får liksom inte vara allt för kantiga där. Det kanske vi kan bli bättre på. Men jag vill nog påstå liksom att det vi vill bevara nu, det är faktiskt en förhållandevis stor frihet, medan utredningen förespråkar. Mer kontroll, säger du. Ja. Vi ger ordet till Sverker under tiden som vi undersöker en backup-plan här på något sätt. Ja, men jag tänker också att det är viktigt med det här med narrativet om vilka vi är. Alltså det finns en liten fara, tror jag, att säga att för bara några år sedan upptäckte man att det fanns anledning att av liksom bokföringsskäl bestraffa den slarviga folkbildningen, för att och då har man liksom skapat ett motiv för att göra nedskärningar och så. Den berättelsen, om man återberättar den allt för kantigt och torftigt, eller man ska säga, så framstår det som ganska berättigat att de här får stå ut med denna behandling som man får nu, och att den ska krympa lite grann. Men jag tror att det är väldigt viktigt att se att det politiska innehållet i den här angreppet är långvarigare och uthålligare. Det är en bestämd annan förståelse av hur vi ska ha det i samhället. Och de som tycker om folkbildningen tycker om ett antal väldigt sunda principer om demokratin och om medborgartanken, om ett öppet samtalsklimat. Det är ett antal, ska vi säga, skatter som, eller infrastruktur om man vill ha ett annat tråkigare ord, som liksom bygger upp och vidmakthåller samhället. Och att man då, när man som i dagens debatt då får lov att så här, hävda sina värden och sina idéer, så tror jag samtidigt att att det är väldigt viktigt att när man gör det, att man också tar sikte framåt och formulerar aktivt och positivt vad vi vet att vi kan bidra med. De är 9 studieförbundet, eller 8 eller 10, man nu ska räkna det, men en stor grupp i alla fall. Och 150 plus folkhögskolor, det är en enorm kraft i samhället, och att den bör själv formulera aktivt sina mål. Jag tror att i det här fallet är liksom ett aktivt angrepp är bästa försvar. Att faktiskt formulera värdena och det man kan bidra med. Det har vi kanske låtit bli ett tag därför att vi har varit lite trängda. Men det är dags, så tycker jag, inte minst i remissvaren på den här utredningen nu, att verkligen sätta spaden i marken och säga viktiga saker. Mm. Och nu har vi varit inne på armlängds avstånd, vi har varit inne på hur styrning och kontroll, vi har varit inne på lite många andra saker också i det här. Men jag tänker att den sista delen i det lite dystra pusslet som läggs då, det är ju de här nedskärningarna där vi vet att det rör sig om en halv miljard kronor för studieförbunden över ett antal år här, samtidigt som tillfälliga och särskilda stöd försvinner och inte ersätts för folkhögskolorna. Och om folkbildningen då är den här ryggraden i föreningslivet och kanske språngbrädan för människor till nästa steg i både självutveckling men också utbildning eller arbete, vad innebär det här? Vad innebär det för föreningslivet, för kulturens infrastruktur? Vad är det liksom för faror som ni ser komma? Ulrika, du ser sugen ut igen. Men det är som jag sa tidigare, alltså, de som står längst ifrån samhället, de som inte känner att politiken levererar i den turbulenta tid som vi lever i just nu, och som känner att medborgarkontraktet inte riktigt håller, för dem är det här en katastrof. Någonstans måste ju de här människorna ses och träffas, särskilt i den turbulenta tid vi faktiskt lever i nu. Och vi måste kanske ta det till oss. Jag tycker att det är så många saker som händer just nu i politiken, just under en väldigt turbulent tid, då man verkligen borde satsa. Jag tycker det är
förskräckligt faktiskt. Så att det är ju de som har det sämst som får det ännu sämre. Hörrni, ska vi försöka att... Liva upp stämningen? Ja, men skruva till det på slutet. Jag tänker så här. Det är 3-4 minuter kvar. Ska vi ta panelen runt här? Hur tänker ni i den bästa av världen att framtidens folkbildning ser ut? Vad spelar den för roll i samhället? Hur är den organiserad, Sverker? Jag skulle börja med att titta på de mellan 300-400 miljarder som utbildning av olika slag kostar i det svenska samhället. Och så skulle jag fundera över vilken plats den här typen av verksamhet skulle ha. Ska den vara kvar på 1%-nivån eller ska man kunna tänka sig något? Jag skulle vilja expandera den här sektorn. Och då är jag ändå en stark anhängare och har egna intressen till exempel i högskolans utveckling. Jag skulle ändå tycka att det mest rationella vi kunde göra vore att bygga ut det här. Därför att vad som riskerar att ske, det är som Ulrika var inne på, men jag skulle förlänga den tanken och säga att det här håller redan på att bli ett väldigt ojämlikt samhälle som vi lever i. Det var en gång tvärtom, men nu är vi ett ojämlikt samhälle på det ekonomiska planet och på det sociala planet. Det riskerar att bli det också på det kulturella planet, som en del länder, jag tänker på Storbritannien till exempel, har varit väldigt länge. Man separerar eliterna från folket. Det är en farlig utveckling. Och den kan vi förstås inte lösa genom att lägga ytterligare några miljarder på den här typen av verksamhet. Men vi kan bygga oss, vi kan successivt ha en utveckling som motverkar de här tendenserna i alla fall. Tack. Ida? Men en plats där tradition och innovation möts. Och det som ni båda, eller alla har varit inne på egentligen, men det är grunden för att bygga starka, inkluderande och demokratiska samhällen. Och vi behöver bli väldigt många fler som är folkbildningens försvarare, för att det är nu det händer. Det är nu vi måste vara med och vara tydlig med varför den är viktig och stå upp för den. Men jag skulle väl också lägga till ett tillager, om man får visionera att den också blir mer proaktiv, inte bara i det reaktiva, för folkbildningen är bäst med första det händer, de är jättebra på det, men att tänka mer i liksom future thinking, var ska folkbildningen vara sen, vad är liksom, vilken plats och position, för kan vi förklara det, då tror jag att vi också kommer kunna ha en mycket tydligare plats och säkrare plats. Snyggt. Ulrika? Ja, jag återupprepar. I turbulenta tider, det kommer nog faktiskt tyvärr att jag är så väldigt dyster, men det kommer nog vara ett par år där det kommer bara bli faktiskt lite värre rent politiskt och turbulent runt om i världen, så behövs folkbildningen som ett plats att hjälpas åt, precis som jag är inne på här med biblioteken. Och därför så tycker jag att de här neddragningarna är inte bara farliga för vissa, utan det är många grupper som kommer att ramla ut, tyvärr. Så att jag vill gärna stärka studieförbunden. Tack. Anna-Karin, ta oss till framtiden. Hallå. Se om det funkar nu. Ja, men det funkar. Det funkar. Jo, men jag måste ju tro på en fortsatt stabil grundfinansiering för folkbildningen ändå. Men jag tror också att vi kommer att behöva vara, vi i bred bemärkelse, mer aktiva i att liksom vara snabba och hitta lösningar och komma med förslag och söka upp liksom utmaningar som vi kan bidra till. Därför att förutsättningarna är väldigt goda och Folkbildningsrådet behöver jobba mer med det också, tycker jag. Och det kommer att betyda att vi liksom har fler samarbetsparter, kanske fler finansieringskällor, det blir liksom en större variation, kanske också en större splittring, det kan bli komplicerat, men jag tror att det kan skapa kanske självförtroende, relevans, synlighet och att det liksom i grunden ändå kan stärka folkbildningen. Tack så jättemycket och tack till hela panelen och tack till publiken för att ni har lyssnat. Samtalet fortsätter där ute.